Ja, så kom då dagen då vi äntligen fick träffas fysiskt igen. Företagssalongen på Stadshotellet i Karlstad samlade upp emot 100 utställare, ett 30-tal programpunkter och massor av besökare. Och arrangören Jakob Lund, han var nöjd fram emot slutet av salongen den 28 oktober. Vad härligt att det är igång. Ja, det är så uppdämt behov och snacken kommer igång direkt. Det var kö på när vi öppnade vid 11. Hur har det känts här inne i lokalerna under dagen då, så här långt? Jätteroligt. Jag har precis varit runt och stämt av med alla utställare och alla är nöjda. Och man mår bra, va? Går runt. Nu har jag tid att gå runt och må bra. Då är det trevligt. Föreläsningen har varit fullsatt, jättebra mix. Känns det som att det finns det har funnits ett behov här nu att få komma loss lite? Ja, det har varit uppe ett behov liksom. Det är ju som, vad säger man, kalva på grönbete lite, va? Men det är lite pirrigt när man ska in och ställa ut och när öppnar vi och allt sånt där. Så, jätteroligt. Säg någonting till publiken. Ja, tack för att ni tog chansen. Nordea här på företagssalongen, varför är ni här? För att träffa andra företagare och göra reklam för oss, att vi finns och vad vi gör här i Karlstad och Värmland. Vad får ni för några frågor och så här när ni är här? Det är lite allmänt. Det är många kunder som redan är kunder och det är potentiellt nya kunder. De frågar lite allt möjligt. Varför kan vi välja Nordea då? För att vi är en helhetsbank som kan hjälpa till med allt från bolån till pension och försäkringar. Vi har specialister inom jord och skog och ja, inom alla områden egentligen. Du har en del tips att komma med då? Absolut. Hur linser kontra glasögon idag och så ut? Ja, det är, alltså linser är givetvis här är så otroligt mycket, men glasögon kommer ju mer och mer för att det blir som en accessoar. En del har ett glasögon när man sportar, en del har glasögon när man gör något annat. Exakt. Och, det är, och så skyddsglasögon såklart, och man behöver olika. Man jobbar mycket framför dator, man har mycket, man är ute i skog och mark, behöver olika glasögon och sådana saker, så att ja, det behövs fler par. Och du har träffat lite folk här också? Ja, ojo, det har varit bra. Våra elever för det första är värdar och värdinnor, så de hjälper er och alla andra att hamna på rätt ställe. Sen är vi här för att våra elever behöver bli anställningsbara, och då tänker vi att alla företag som är här vill vara med och forma den blivande anställda som de vill ha. Man träffar redan i dörren, så träffar man elever. Ja, precis, och jag hoppas att de gör ett gott intryck, för de har sin kurs som de läser, blir de, övar de sig på idag här. Och vad har ni för några inriktningar? Ja, men vi har natur, sam, ekonomi och handel. Och det som är unikt för oss är ju att våra elever som går på högskoleförberedande har arbetsplatsförlagt lärande. Så de är ute i arbetslivet redan innan de går ut. Världsklass. Världsklass, absolut. Hur har ni det här på företagssalongen? Ja, men det är jättebra, väldigt intressant samtal. Jag ser den här, ibland suger det och en disktrasa. Det suger ibland. Ja, så är det ju. Vi vill ju prata om psykisk ohälsa och öka öppenheten och mitt sigmat och sånt. Tycker ni att ni når fram till någon att prata med här? Ja, men vi har pratat jättemånga. Det är ju många som får en diskras och tycker att det är lite kul och så leder det till samtal och det är viktigt. Man har hört om dig och sett lite om dig. Berätta om dig själv. Nej, men så här är det. Jag är ju en som gillar att utveckla saker och totalt sett så har vi ju 19 olika bolag i 3 olika branscher. Så att vi tror på Värmland och gillar näringsliv. Det har ju varit lite rulligt, jag har sett det där också, men här står du. Här står jag såklart, och det är ju såklart på företagssalongen så måste man ju vara med och synas och höras och träffa nätverken. Det är ju nätverkandet som är det viktigaste. Det är så jag tagit mig hit. Du har ju dina olika grenar, berättat om dem. Nej, men så här är det, vi jobbar med hotell, inom hotellnäringen och konferens och restaurang. Och sen har vi då också eventnäringen där vi jobbar inom infrastruktur, inom evenemang och Putti Parken som är arrangemang i Karlstad. Och sen så har vi också den delen med toaletter som vi jobbar med, och den har ju varit, ja, det är ju jättekul. Gula skithus över hela Sverige. Världsklass. Världsklass ska jag säga. Ja, men det är jätteroligt att få kunna träffa människor igen. Det var så himla länge sedan man bara kunde gå runt och mingla och prata med varandra och se hur alla mår. Och ja, det är jättetrevligt. Ja, det är ju skönt att visa upp Riksbyggen nu då, som kanske inte, ni har inte synt så mycket. Nej, men precis. Så det är ju jättebra att få möjligheten att visa att vi finns i stan och i hela Värmland. Så. Vad kommer det så att ni kommer här på företagssalongen?
Karlstadregionen, Värmland överlag, är superviktig för oss. Vi som företag befinner oss precis på länsgränsen mellan Örebro och Karlstad. Jag skulle säga att det är minst halva av våra marknad som kommer härifrån, så att det är självklart att vara här som representation. Vad har ni att erbjuda? Mat och dryck och allting, man berättar. Ja, vi har ju två stycken hotellanläggningar inom vår lilla koncern. Då har vi dels Loka Brunn som är ett av Sveriges mest välrenommerade span. Stora både på konferens- och privatsegmentet. Grytetans gästgivargård står däremot då lite mer som kontrast kan man säga till Loka Brunn. Där jobbar vi med högklassig mat, vin för hela slanten egentligen. Berätta lite om varför ni är här på Fruktonsalon. Nej, men det är väl ett jättebra tillfälle för oss från Karlskoga, som förvisso ligger i Värmlands landskap men inte i Värmlands län, och visa upp oss lite på den här sidan länsgränsen också. Vad tycker du förutom BIK Karlskoga då, som är kännetecknande bra för Karlskoga? Ja, det är ju hockey, men sen är det väldigt mycket motorsport också. Det är väl lite anledning till att jag hamnar i den här positionen. Och sen kan vi väl kanske inte glömma heller det som är ryggraden i näringslivet i Karlskoga, som är försvarsindustrin. Den är kvar fortfarande i god omfattning. Ja, vi har ju haft en otrolig utveckling nu den senaste femårsperioden egentligen. Och i och med det här senaste försvarsbeslutet nu så får vi en återetablering av försvarsmakten i Kristinehamn och Karlskoga också. Så att bortsett från materialsidan som är det gamla Bofors, så kommer vi också ha ett nytt regiment i närområdet då. Ni vädrar lite morgonluft där. Ja, jag tycker nog att vi har väldigt mycket morgonluft nu. Det går väldigt bra. Det är bra inflyttning, det går bra för näringslivet. Och, nej, vi ser framtiden an med tillförsikt. Vi är väl mest här för att visa upp oss lite, knyta kontakter såklart. Men det är ju förebyggande syfte, främst mot företag. Och det är kul att få vara här. Mycket intressanta företag lite överallt faktiskt. Spännande upplägg. Har ni några nyheter? Från Telias sida? Ja, vi har precis nyöppnat och renoverat en butik här i Karlstad på Järnvägsgatan 7. Så att varmt välkomna in där och ta en titt på nya och fina butiken. Berätta lite om företaget. Det är ett stort företag som jobbar framförallt mot region och landstingen i Sverige. Men vi jobbar även mot privatmarknaden, mot företag, kunder, privatpersoner med skor och inlägg, hjälpmedel. ADL-hjälpmedel, ortoser, allt som man kan hjälpa kropp eller hjälpa personer att gå och röra på sig helt enkelt. En sko eller någonting sådär som sitter lite ojämnt, så det kan göra att det kan bli följdproblem för det. Absolut, det kan bli stor sikt. Fel sko kan göra väldigt stora bekymmer. Så vårt mål är ju framförallt att hålla folk i rörelse igång helt enkelt. Minska sjukskrivningar och sådär, så vi kan hålla folk friska. Känns tryggt. Det är bra, det är bra. Ja, vi köper upp allting med metall. Det kan vara järnskrot, en gammal cykel, gamla bilbatterier, aluminiumfälgar, ja, you name it, allt med metall, mässing, koppar, och det är allt ifrån privatpersoner till företag. Det kan vara några hemmafixare som har renoverat badrummet och får lite mässing, lite koppar, eller större företag som vill ha containerlösningar eller någonting annat. Så återvinner ni där sen? Ja, sorterar och sen går det vidare till smältverk, fragmentering och så vidare. Bra för miljön. Ja, men precis. En vinst för alla. En vinst i plånboken. En vinst för miljön. Henrik Hammars herrgård, berätta lite om den. Det är en gammal herrgård. Den är från 1722. De tillverkade järn där från början. Så hade en sån stångjärnshammare som använder sig av forsen som vi har där nere. Och ja, tillverkade järn helt enkelt. Och lite annat finns det också? Ja, det finns mycket aktiviteter. Vi har golfbana i närheten, Saxo golfklubb, och vi har kanoter och vi har vedbast och badtunna och lite allt möjligt runt omkring. Vandringsleder och så. Passa bra både på vintern och sommaren? Det gör det. Vi har karlhyttan också i närheten, så vill man åka längdskidor så åker man dit. Alla tänker på kaffe när de ser mig nu för tiden, och det är väldigt kul faktiskt. Och nu har vi utvecklat också, så vi har mera maskiner och vi har barister och det här vi kan sköta om också. Så det har varit en rolig tid och det är bättre framtid. Nu träffar vi ju en. Det här med kaffe och apparater och smaker och så där, det utvecklas rätt mycket. Ja, och vi har ju satsat på smaken, så vi har ju stretchat kaffe. Kan vara lite svårt att förklara, men det är därför vi har kaffe. Ja, men stretchar kaffe, utvecklat. Om vi tar original så som Löfbergs vill att en kaffebönan ska smaka. Utifrån den så kan vi alltså i förblöten lufta bönan.
Så att det får en mycket mildare, om vi säger då. Va? Blir en, om du sätter i telefon och du får ett kallt kaffe, då vet du, blir jag väldigt beskt. Men den här har fortfarande aromerna kvar. Den kraftiga sen, den blandar vi mycket på ett annat sätt. Och pressar 1-2 kilo. Och då får du mycket större kropp. Och så smakar han mycket kraftigare. Så du har av samma böna i samma maskin, så kan du få 3 olika karaktärer. Och då hette ju folk sin kaffekopp. Och det är det viktiga. Ja, stretcha ut lite kan man säga. Mycket också. Och det är ju det att i dagens läge så finns det maskiner som klarar av det. Och det gäller bara att ha kunskapen och göra det. Berätta lite för mig om er verksamhet. Vi är en företagshälsovård som fokuserar på att jobba mycket förebyggande och främjande. Hjälpa företagen att hålla sig friska. Förebygga sjukskrivningar och ohälsa. Ni har flyttat nyligen, va? Precis, det stämmer. Vi är nu i Fanfaren. Helt nya lokaler. Jättelyft för oss. Hjälper människor. Det gör vi. Mm. Ja, men vi är ju en skola som bara har yrkesutbildningar. Så att idag är vi här för att liksom knyta kontakter och visa att vi finns. För alla här är ju i någon eller annan form beroende av en hantverkare någon gång. Och då kommer ju alla våra elever i framtiden behövas. Vilka hantverkare är det som det behövs fler utav och vilka är populärast? Ja, hantverkare behövs nog i alla yrken, men vi har ju industri och där är det verkligen bristvara i framtiden. Och vi har bygg, vi har fordon, elektriker. Men såklart även vård och omsorg. Vi vet ju alla hur vården verkligen behöver personal. Och där har vi en viktig funktion att fylla. Det har ni. Ja. Och sen har vi barn och fritid. Alltså, alla våra elever som kommer ut har ju jobb. Det finns ju, det är en bristvara. Men det gäller också för eleverna och företagen att förstå vilken resurs som finns som är på väg ut. Näringslivschefen på kommunen jobbar för att vara örat mot marken mot näringslivet och ta med frågorna in till kommunen så att man kan göra det bästa möjliga uppdraget utav det kommunala uppdraget. Men vi är också med och pratar med andra aktörer, klustren och nyföretagarcentrum och alla dem, ger lite verksamhetsbidrag och ja, vill se att det funkar på bästa möjliga sätt. Hela systemet. Ja, hur känns pulsen i Karlstad då? Pulsen i Karlstad är riktigt bra. Nu är den ju på topp nästan. Det finns en väldig framtidstro och det är ju underbart. Härligt. Mm, och företagssalongen här, det besöker du med nöje? Ja, det bubblar här. Jag möts av flera stycken som säger att de har sällan haft så mycket kontakter som idag. Så alla är väldigt sugna och det är ju härligt. Ja, IKEA här. Nu börjar det rulla igång igen. Jajamän, äntligen får vi komma ut och möta människor och inte bara vara inne i varuhuset. Så det känns bra. Lite sugen på inredning och så? Jajamän, absolut. Vi är alltid redo för det, att hjälpa företagen från idé till full lösning. Ja, Marie, du har varit sugen länge nu. Ja, alldeles för länge. Så att jag börjar känna mig trött i käkarna. Jag har pratat nu hela dagen och det är helt underbart. Det är ju det man har längtat efter. Visst, Teams-möten i all ära, för vi har haft många Teams-möten under den här perioden. Men det är ju det här mötet. Att titta varandra i ögonen och se varandra i tredimensionellt. Det är ju helt underbart. Men nu när det drar igång då, vad är det speciellt ni kommer att komma med? Det är ju vår inredning helt enkelt. Våra företagsinredare har fullt upp. Och sen är det ju att vi ska börja med kanske aktiviteter igen och bjuda in. Vi jobbar med företagarna och fastighetsägarna till exempel och har lite aktiviteter. Det längtar vi ju efter. Så det kan ju vara någonting som är nytt. Nygammalt ska jag vilja säga. Andra, är det något speciellt att se fram emot? Ja, just nu så ser vi ju fram emot vårt samarbete med IKEA-restaurangen. Vi har satt ihop jättefina julkorgar här som vi hoppas att företagarna hoppar på och tycker det är en jättebra idé till att ha som julgåva. Man smakar lite chokladbit. Självklart. Det är, bara... är det sant? Ja, ät. Ät av hjärtats lust. Käk och bärs, det låter underbart. Ja, men det är det. Det är det verkligen. Vi kör ju öl med... drycker i stort, både gin, whisky, öl, snapsar med Värmlandsanknytning då. Så det är bryggerier och destillerier runt om i Värmland som vi plockar ifrån och det är tillsammans med fantastisk mat. Jag snackade med dig lite före här och det finns en hel del gömda bryggerier kan man väl säga i Värmland. Definitivt, cirka 15 stycken
bryggerier som drivs idag runt om i Värmland ungefär. Och sen har vi ett destilleri också i Årgäng. Och du har ju lite olika smaker här. Vad föredrar du för någon smak och vilket bryggeri eller kanske är det flera? Det där är ju lite beroende på dagsform då, om man säger. Av det jag har idag så tycker jag väl bäst om Värmlands brygghus Bruksöl 2,2 och Fryksdalens lättöl på 1,8%. Bra matöl, bägge två. Värmlands Bruksöl är på 2,2%, lite ejlig i smaken. Smakar nästan som en stark öl och fantastiskt substitut. Vad äter du till det då? En korv såklart. Någon med någon speciell smak på eller? Ja, en spansk chorizo-korv med mycket lök och senap. Finns på Granden, bara att komma ner. Och vill du bli lite snurrig på det också, vad använder du då? Ja, då tar jag en IPA. Gör jag, vår egen IPA som heter Bassebärs. Släpptes igår. Fantastiskt bra och juicig. Mycket smak av grapefrukt, honung och tropisk frukt. Världsklass. Absolut. Välkommen ner. Du, det här luktar alltid bullar när man kommer till OK. Det ska vara ett igenkänningstecken helt klart med kanel. Ja. Hur annars, vad säger de salongen? De kommer, det är många, ni är uppe bort 400 bullar. Då. Vi har precis tryckt in bullplåt nummer 400. Bullen alltså. Så det är fullt tryck på salongen och många som kommer till vår monter. Vad är det som händer annars på OK-Q8 än bullar? Biltvätt förstås, man kan tävla om. Ja, men just här så tävlar vi om en biltvätt på ett helt år som man kan vinna och det är förmånligt. Sen så har vi gas uppe på Höjdgatan, precis nyinstallerat. Så att det är många bra grejer på gång. OK Värmland levererar? Alltid, och den nyöppnade Voxnäs-stationen är ju sitt esse. Staffan chef. Staffan är chef där, ja precis. Med fantastiskt bra personal. Helt klart. Berätta lite om Klarafors AB. Klarafors, ja men det är ett eventföretag som finns under samma tak som Forshaga-akademin egentligen då, men det är fristående. Och vi säljer events, kickoffer, friskvård, folk som vill ut och göra roliga saker egentligen. Mm. För Fiskefors, det är mycket natur och mycket upplevelser. Ja, mycket, mycket natur. Och det värsta är att det krävdes en pandemi för att folk ska förstå vad bra vi har det ute i skogen egentligen, och speciellt i Sverige då. Men jag tycker att det här har fått sitt uppsving ordentligt. Men vill man göra någonting för sin personal på ett bra sätt, ta med dem ut i skogen. Ät god mat, fiska, plocka svamp, men vi kan sätta ihop det på ett bra sätt. Och det är allt från kajakpaddling, cykling, ja, skytte, you name it, då fixar vi det. Du gillar sport också? Jag gillar sport, det kan man väl säga. Hur går det med fiberutbyggnad och allt? Ja, men det går jättebra, vi rullar ut fibern som det ska i Karlstad kommun. Annars då, hur har ni det? Ja, men det går jättebra. Vi siktar väldigt mycket på bostadsrättsföreningar och företag just nu i Karlstad. Och med fiber och även med lite laddinfra. Det är ju sånt som är jätteviktigt för alla personer idag. Trevligt. Ja, jättekul. Hur har ni det här nu när det öppnar ordentligt? Ja, men alltså helt fantastiskt. Det är ju folk överallt. Ja, jättekul. Och det har rullat igång lite här under hösten. Ja, det har det verkligen gjort. Folk är sugna på att träffa människor. Det är jättekul. Ni gjorde en stor satsning här när det var pandemi här och nu kanske ni kan börja skörda lite. Jajamän, både Vana Spa och Rooftoppen har gått fantastiskt bra och nu ser vi inför hösten här så är efterfrågan jättestor. Så kul. Jag vet, ni gick ner i personal och allting, men nu är ni på väg tillbaka till gammal nivå. Det är vi verkligen. Det är otroligt kul och sån här dag känns nästan lite overklig efter det 1,5 året vi har levt med tidigare. Och hösten här och vinter, och vad tänker du? Ja, men alltså det här är ju bara startskottet på att säga. Nu är det november, december och det laddas för julbord och det är möten hela vägen. Så att nej, nu är vi på gång. Vi får prata om att vi kan hjälpa arbetsgivare att förebygga diskriminering och trakasserier i arbetslivet. Vad säger du om hela grejen när du som är med? Ja, men jag berättar att vi driver en av Sveriges antidiskrimineringsbyråer och att vi kan hjälpa arbetsgivare i det förebyggande arbetet, men också enskilda. Vi erbjuder kostnadsfri juridisk rådgivning. Hur går man tillväga? Ringer man till er? Eller? Ja, det finns många olika sätt. Vi har ju en hemsida, ageravärmland.se.
Sen finns vi också på sociala medier, Facebook, Instagram och Twitter. Men det är ju jätteviktigt att vara här och skapa kontakter och relationer för de här frågorna. Det är jätteviktigt. Känner ni att det behövs mycket av det här? Ja, men det gör vi absolut. Vi får till oss att frågorna är svåra och att det ofta behövs liksom mer kompetens och sådär, lite stöd i frågorna. Kutym är ett bemanningsrekryteringsföretag som jobbar väldigt brett inom de flesta branscher skulle jag säga. Vi hjälper företag med personal när de behöver, oavsett i vilken form kan man väl säga. Mm. Har du något att tillägga där, för det var utförligt? Ja, nej, det var bra. Bemanning och rekrytering, kom till oss. Mm. Så hjälper jag. Känns det som att det finns mycket intresse? Ja, verkligen. Det känns som att nu efter pandemin så har det verkligen alltså slått ut igen och företagen behöver mycket hjälp att rekrytera. Så det är kul. Berätta om dig själv, vad du håller på med. Ja, jag är huvudtränare, huvudansvarig tränare på Sommargolfklubb. Även på Kristinehamns golfklubb, men jag utgår ifrån Sommargolfklubb. Jag handlar om juniorerna där, privatlektioner, gröna kortkurser. Till min hjälp har jag lite tekniska prylar. Väldigt nördig, men väldigt, väldigt noggrann person och tränare. Kommer klubban utifrån, går bollen till höger om man är högerspelare och så visar tvärtom. Vad är det svåraste med golfen? Det svåraste med golfen är att låta bollen göra sitt. Inte försöka anstränga sig för mycket utan hitta lugnet i sin sving. Hitta det som funkar för dig och inte det som funkar för någon annan. Stansa är en redovisningsbyrå som hjälper företaget med ekonomin. Och hur länge har det funnits Stansa? Vi har haft företaget i 7 år. Så det var jag som startade bolaget från början. Och nu, 1 juni i år, så köptes vi utav Ludvig & Company. Så nu mer så ingår vi i Ludvig & Company. Det har hänt mycket under åren. Ja, det kan man väl säga. Vi har gått från 0 till 16 personer. Och ja, så det har gått väldigt bra. Mm, vad är det bästa med Stansa då? Vi har roligt på jobbet, har vi. Ja. Världsklass. Ja. Ja, och framförallt så har vi väl otroligt fina kunder och ett väldigt bra nätverk, så vi har bra samarbetspartners och en hög trivsel skulle jag säga. Väldigt bra personal. Vi är ett företag som har funnits i 6 år. Vi är egentligen en möbelbutik, men vi jobbar även med offentliga uppdrag. Vi bygger restauranger, kaféer, hjälper företag med kontor, nyetableringar. Ja. Det är du som ska ha idéerna och du som ska stimulera så det händer lite. Ja, nu är det inte bara jag. Nu är vi ett bra team som vi har runt omkring oss. Så att, men det är jag och min fru som driver det. Men sen så har vi fantastiska kollegor. Men det är ju ett intresse från grunden det här på något sätt. Ja, alltså det finns ju ingen utbildning till det, utan man föds med det på något sätt. Och det är, vi brukar säga att vi är bra på det här, men vi är jävligt dåligt på mycket annat. Men vi försöker nischa oss och vi gillar det vi gör. Och det hoppas jag märks ut från till våra kunder och det vi håller på med. Vi är lite nördar i det här vi gör liksom. Det finns ju stora matcher, det finns små matcher, det finns seriematcher, det finns VM-finaler. Ja. Det är ju samma för er lite grann. Vad gillar du? Vilken typ av saker tycker du är trevligast att jobba med? Svår fråga. Du gillar allt. Ja, men alltså, jag tycker det är kul att jobba med högt och lågt. Alltså, det är det som vi har det som specialitet. Ena dagen så är det ett restaurangprojekt, andra dagen så är det en fjällstuga, tredje dagen så är det ett kontor vi håller på med. Så vi vill ju ha bredd. Det tycker vi om. Vi vill inte vara låsta så att vi bara jobbar med kontor eller vi jobbar bara med privata grejer, utan vi rör oss i en ganska stor zon där vi är bekväma och där vi klarar av. Vi är ett av Sveriges mest miljöcertifierade och största tryckerikoncerner. Vårt huvudkontor ligger i Malmö och så finns vi här i Karlstad. Och så finns vi i Lidköping, Borås och Stockholm och Hässleholm. Och så gillar ni popcorn? Vi gillar popcorn, fast mest trycksaker. Ja, vi är ett lokalt företag som gör det Masta in-house kan man säga. Finns på Örsholmen på Vastaminsgatan.
Vi gör väl allt ifrån skyltar, sträpa bilar, fönsterdekorer, Christie-dekaler till mössor, pennor, kläder och nu julgåvor då såklart. Mm, jag tycker de måste träffa mycket folk igen då. Ja, så trevligt. Det är så mysigt. Äntligen, jag tror alla känner det. Vi behöver det här. Har du någon hälsning att komma med förutom att alla ska komma till dig? Jag tycker att vi alla ska njuta av det här. Att vi får naturligtvis träffa varandra nu och ta tillfället i akt och naturligtvis knyta nya kontakter och nätverka så mycket som möjligt. Och naturligtvis komma till oss. Solei är ett fantastiskt Karlstad-företag som hjälper Värmland att effektivisera den digitala arbetsplatsen. Det har varit rätt mycket att göra nu då, under den här tråkiga perioden. Det har det, absolut. Och det är det vi försöker göra, att skapa en samhörighet även när man jobbar digitalt. Att på enkla sätt kunna sy ihop företagen och medarbetarna tillsammans. Ni vill att det ska, trots att det är digitalt, så ska man ändå känna den där känslan, eller? Ja, men det är det. Och det handlar ju mycket om att ha rätt förutsättningar, att förstå vad användarna vill kunna göra och på enkla sätt kunna nyttja kraften i de verktyg man redan har. Då blir det alltid lite trevligare. Ja, men så är det. Och tillsammans är vi starkare. Martin Sävström, Lexus, hur har du haft det här idag? Ja, jättebra, det märks tydligt att många har varit. Det är lite så här, den här att vi är svältfödda på upplevelser tillsammans. Vi har haft en jättebra dag. Jag såg att ni hade någon kaffebil här utanför också. Jajamän, idag står det Lexus för kaffet. Vi har en från Fogarolli, tror jag det heter, Fogarolli, som bjuder på kaffe. Så vi har kört, jag tror vi är närmare oss 300 kopper och klockan är snart 3:30. Det är väl ganska godkänt. Ja, det är lite skillnad mot en Lexus. Ja, men det ska vara så. Det är obotinarsch i värdskapet som Lexus är noga med. Så jag får lov att säga att det märks. Det var sånt väder idag. Folk både in och ut gillar det att ha lite kaffe. Varmt och gott kaffe. Vi pratade med dig i somras och du skapar ju Glimt TV Dream Team gjorde du här. Och man känner på det lite grann, kan det finnas en öppning? Jaha, du kommer med en sån öppning i direktsändning här. Jo, men det är klart att det finns. Det var ju en fantastisk dag för att göra den här spelningen på taket med gänget som vi var minst lika svältfödda som företagssalongens besökare var. Så det är klart att får vi chansen att göra det där igen då, jag tror det blir svårt att säga nej till er. Vi får väl se om du frågar off the record också. Men jag tror nog att vi har ett gäng som ställer upp igen. Vi håller den öppen. Tycker jag. Vi är här delvis för att möta kunder på ett nytt sätt, mer komma ut till kunden och sen är vi också med och kör kunder till och från mässan. Så ja, jag har hört en nyhet här också, har det funkat? Ja, det funkar väldigt väl och vi gjorde det för 2 år sedan och vi testar nu igen och populärt både att åka hit och åka hem och ett bra sätt att få kunderna i bilarna också. Hur har det varit under dagen då? Det har varit bra idag. Mycket folk, mycket trevligt, bra underlag till nya kontakter. Ja, Camilla, tennis, squash, pingis med mera, berätta lite. Nej, men det här är ett sätt för oss att synas. Att vi finns, träffa lite människor, skapa nätverk. Så att vi kan ju inte spela här inne, men vi kan visa upp sig. Men det här alltså, när det kommer paddel här, man flyser med. Det här är ju alla de här bollarna går ju lite snabbare. Ja, men så är det. Så det tycker jag en ska satsa på om jag vill ha lite utmaning. Ja, du menar att utmaningen, ja. Man, hos oss kan man ju köra racketlon och då får man ju lite fler sporter att testa. Så att det tycker jag, det blir en utmaning. Utmana polarna, vem som är bäst overall. Precis, i 3 olika racketsporter. Berätta om dina nya skapelser. Ja, vi har ju en tipspromenad uppe vid Tyrstugan. Och den tipspromenaden gjort en variant av, så vi har ju en tipspromenad här inne i. Nu har jag på att tappa grejer. En tipspromenad inne på företagssalongen. Till olika montrar som de som har montern har sin egen fråga. Så vi har en liten kubbe i varje monter med en fråga. Allting är i appen. Modernt, enkelt, snabbt. Allt digitalt. Du har varit med om att jaga stolpar i stan också? Ja, vi drog igång den beryktade stolpjakten, eller Friska Karlstad som det heter. Hur ser det ut för orienteringen annars då?
Ja, orienteringen här i stan är ju fantastiskt bra. Okotyr är ju en välmående förening, stor. Vi har en cykelsektion som är enormt stor och en orienteringssektion, 1000 medlemmar. Men orienteringen i Värmland är väl lite si och så liksom. Det är vissa klubbor som går neråt. Och, Men orienteringen tror jag har fått en kick efter, under pandemin, och det här med att ut och röra dig, vara i skogen. Så det känns som vi är på väg tillbaka. Karlstad Foto är ju på sätt och vis en förlängning av min frus fotoverksamhet, Helena Kristlotter. Så vi har ju märkt genom åren att det har funnits ett behov av att skriva ut bilder och få hjälp med att köpa ramar och allt möjligt. Så nu har jag haft det företaget i ungefär 2 år och just nu har vi butik i Mitte City. Det är många som tar kort på mobilen och såna här grejer, men när man vill lite extra, då krävs det lite extra. Ja, men så är det ju. Många har ju liksom tusentals bilder i mobilen, så man är nästan lite frustrerad över att man kanske inte gör någonting. Och många kommer in och tror att det är ganska krångligt, men 5 minuter senare så kan man ha en jättefin tavla och liksom hänga upp på vägen hemma. Så det är lätt att få väldigt fina bilder, och mobilen nu för tiden tar ju väldigt bra bilder också. Så det är lite synd att bara ha dem på en skärm i fickan liksom. Så det är väldigt roligt att se hur glatt och överraskade folk blir när de får se sina bilder i större format. Det innebär, om jag har något riktigt grymt kort som jag vill ha, går jag till dig och då kan det se bättre ut? Ja, det är absolut. Och vi ser ju alltid över liksom ljuset i bilderna, och är det någon liten justering som behöver göras så ser vi till att det blir gjort. Och överlag så är bilderna fina som de är. Och jag brukar alltid säga det, att det är liksom inte den här perfekta bilden som är det viktiga, utan det är den känslan som man faktiskt känner när man ser en bild. Ibland kan nästan folk nästan så här be om ursäkt att de ska skriva ut en bild, men det handlar liksom inte om det, utan att bilden betyder någonting för den som skriver ut den är det viktiga. Lite slipping i kanterna och så lite ram och lite sådär, ja, så blir det något annat. Då är det komplett.